idag och tala. Jag vill börja med att tacka alla som har marscherat och demonstrerat idag för våra rättigheter. Jag heter i alla fall Sofia Ramqvist Ekman och från och med söndag så är jag 17 år. För 3 månader sedan så fick jag den stora äran att bli vald till ordförande i SSU Strängnäs, och det är på grund av det som jag står här idag. Detta blir en minnesvärd 1 maj, för det är inte bara första gången jag är en talare, utan det är även första gången jag faktiskt är med och demonstrerar överhuvudtaget. Och jag kan i alla fall säga att hittills har dagen varit allt jag kunde önskat mig. Idag startar valrörelsen på riktigt, och detta är det perfekta startskottet. Från bara 131 dagar är det dags för dagen vi alla väntat på. Den 9 september är det val till Sveriges riksdag, kommun och landsting. För oss är politik verklighet. Vi upplever orättvisorna i våra vardag och vi vill förändra samhället nu, inte sen. Samhället går att förändra. Därför går vi socialdemokrater till val på att fortsätta samhällsbygget vi påbörjat i 4 år till. För som Olof Palme sa en gång, samhället är människans verk. Om något är fel kan vi ändra på det. Något kanske inte alla vet om mig är att jag i mitt liv flyttat runt väldigt mycket. Och en av de ställen jag bott på är nämligen i USA med min mamma, där jag bodde periodvis i 6 år. Att ha bott i USA har öppnat mina ögon för många saker, varav en av dem var att jag fick lära mig i ung ålder att när jag var i USA hade jag inte råd att åka till sjukhuset. För det var bara en lyxig grej de med mycket pengar hade råd med, eller de med fina jobb som hade försäkringar. Vi var inte en av de familjerna. Vi hade inte råd att ta mig till sjukhuset om det inte var så att jag verkligen behövde det. Jag minns så tydligt en gång där jag blev stucken av en geting, varav jag är allergisk. Och jag minns så tydligt hur 6-åriga lilla jag låg och vred mig i smärtor. Men vi hade inte råd att ta mig till sjukhuset för att få hjälp, så jag fick ta smärtstillande hemma och hoppas på att smärtan skulle vara över snart. Det är tillfällen som detta som fått mig att uppskatta den välfärd och sjukvård vi har här i Sverige. För när jag bodde hos min pappa i Stockholm och spelade handboll så stukade jag något ungefär en gång i veckan i flera år. Och varje gång kunde jag åka till akuten och få hjälp utan att behöva oroa mig. Jag var på Karolinska sjukhuset så mycket när jag var liten att det skulle inte förvåna mig om de kände igen mig efter ett tag. Men det var okej. För mig är det en känsla av trygghet och säkerhet att veta att om en akut situation skulle uppstå så kan jag ringa en ambulans utan att behöva betala upp mot 10 000 kronor som jag skulle behöva i USA bara för att kunna ta mig till ett sjukhus. Sveriges välfärd är något av det finaste som finns. Det ser till att ungdomar alltid kan åka till sjukhuset, BUP, ungdomsmottagningen, tandläkaren eller många andra ställen utan att behöva oroa sig om deras familj kommer ha mat på bordet den månaden. Jag tänkte även prata lite om mitt favoritämne, nämligen feminism. Det var faktiskt det som fick mig att gå med i SSU. Jag minns så väl när Linus Haraldsson, vår dåvarande ombudsman, kom fram till mig och pratade med mig när jag var på väg till lunchen. Allt han behövde säga till mig var: visste du att SSU är det största feministiska och antirasistiska ungdomspartiet i Sverige? Och jag var redo att gå med. Feminism har alltid varit en sådan fråga jag är alltid redo att gå in i en het debatt om. För jag har sedan jag var väldigt liten sett de strukturer och förtryck som finns i vårt samhälle. Jag tror att första gången jag verkligen reflekterade över detta var när jag gick i ettan. För när jag var yngre så var jag klassad som en så kallad tomboy. Nästan alla mina vänner var killar, så jag gjorde som dem. Jag bråkade, jag var stökig och jag kunde aldrig sitta still. Sådant som var ganska vanligt bland unga killar. Men jag började märka väldigt snabbt att jag fick hårdare straff än mina killvänner för samma saker. När killarna bråkade och lekte så var det ju bara: ja, men pojkar är som pojkar är. Men när jag busade och bråkade med någon så fick jag alltid en rejäl utskällning av mina lärare. Och jag kunde aldrig förstå varför jag fick hårdare straff för saker än mina vänner. Men desto äldre jag blev så märkte jag att detta inte var något ovanligt. Jag såg detta hända andra tjejer också. Man hör väldigt ofta folk säga att tjejer mognar snabbare än killar. Men sanningen är att tjejer blir straffade från en ung ålder för samma beteende som killar får ha. Det finns många olika strukturella problem i vårt samhälle som man ser redan i en väldigt ung ålder. Men en som verkligen gör mig så ledsen, det är att enligt samhället är okej för pojkar att skada och reta flickor. Och när ni hör det kanske ni inte håller med mig alls. Men sanningen är att som liten flicka fick jag lära mig att om en kille retar mig, drar mig i håret, knuffar mig eller annat trams, så betyder det att han gillar mig.
Då är det väl inte så konstigt att jag senare i livet blir tillsammans med killar som misshandlade mig och behandlade mig illa, för jag visste väl inget bättre. För att det är väl okej att slå flickor så länge man är kär i dem. Vi måste ta tag i dessa strukturella problem och riva upp dem i grunden. Att inte ursäkta pojkar för deras beteende och skylla det på saker som att de är kära. För då lär sig pojkar att det är okej att skada flickor. Och vi måste lära tjejer att stå upp för sig själva och inte acceptera att bli dåligt behandlade vad någon än säger. Vi behöver istället förklara för barnen att det inte är okej att behandla varandra illa, hur man än känner för varandra. Bra, Sofia! Att vara kvinna i dagens samhälle är att vara osäker, att vara rädd, att alltid gå på helspänn. Jag tänkte börja detta stycke med att citera en text från bloggen Hej Hej Vardag. För jag tror nog jag aldrig läst en text som så starkt reflekterar hur det är att vara kvinna i dagens samhälle. Jag citerar. Om jag möter dig, du man som inte är en våldtäktsman, som inte tänker kränka mig eller döda mig eller på annat sätt tillfället i akt för att du möter en ensam tjej, så är jag ledsen att du blir offer för min rädsla, att jag dömer dig där och då. Att jag har telefonen redo att ringa hem och nyckelknippan är knuten näve. Jag är ledsen att jag misstänkliggör dig bara för att du råkar vara man och är ute och går på samma ställe som jag. Men jag har tyvärr inte råd att chansa. Slutcitat. Jag är SSU-are och jag är här idag och marscherar för att inte detta ska vara hur en kvinnas liv ser ut. Jag ska kunna gå hem från en bar mitt i natten utan att vara rädd. Jag ska inte känna obehag när jag möter ett gäng killar på stan. Mitt mål är att ingen kvinna ska behöva känna sig otrygg på grund av sitt kön. Då det första vi måste göra är att inse att detta är ett strukturellt problem i vårt samhälle och sedan ta dessa strukturer och krossa dem. Idag är vi här och demonstrerar under parollen Tillsammans för trygghet. Och det är tidslöst såväl som aktuellt tema. För det är trygghet som konflikten i valet handlar om. Om vi ska skapa trygghet tillsammans eller var för sig. För oss i SSU handlar valet om trygghet för oss unga. Med avstamp i insikten om att unga inte är framtiden, utan är nu. SSU är verklighetssynens ungdomsförbund. Vi ser verkligheten för vad den är. Vi varken svartmålar eller skönmålar verkligheten. Men hur ser ungas verklighet ut idag då? Jo, vi 90-talister / 00-or är ungdomsgenerationen som i teorin har möjligheter att åka på weekendresor, plugga utomlands eller bli influencers på Instagram. Men vi är också ungdomsgenerationen som drömmer om ett förstahandskontrakt, en fast anställning och att bara må bra. Vi har alla möjligheter i världen, men inte grundläggande trygghet. Ibland känns det som våra liv är hus utan tak eller golv. Himlen är vår gräns, men vi har inget golv som fångar oss när vi faller. Vänner, Socialdemokraterna har under mandatperioden gjort skillnad för unga. Det visar inte minst den senaste höstbudgeten och vårbudgeten. Tiden är förbi då rika män var vinnare på statsbudgeten. Nu är det istället vi unga som är vinnare. Med en S-ledd regering levereras bra jämlikhetsreformer som gör skillnad för unga i vardagen. Låt mig ta några exempel. Nu höjs barn- och studiebidraget med 200 kronor i månaden. Nu höjs CSN till studenter med 300 kronor i månaden. Nu införs gratis kollektivtrafik för skolelever på sommarlovet. Nu blir det billigare att gå till tandläkaren. Nu får 10 000 fler unga ett sommarjobb att gå till. Nu är ungdomsarbetslösheten det lägsta på 16 år och SSU-reformen 90-dagarsgarantin är uppfylld. Jag kan hålla på så här ett tag till. Reform efter reform, satsning efter satsning som ger skillnad för unga på riktigt. Och allt det här som genomförs nu sker inte av en slump. Nej, politik gör skillnad. Och vem som styr spelar roll. Med Socialdemokraterna vid rodret prioriteras vi unga framför stora skattesänkningar till det som redan tjänar mest. Den 9 september väljer vi om vi ska fortsätta med fler satsningar på ungdomar eller om vi ska prioritera stora skattesänkningar för de allra rikaste. Men såklart vill vi SSU lite till. Vi är stolta men inte nöjda. När regeringen satsar på avgiftsfri kollektivtrafik på sommarloven vill vi ha det året runt. När regeringen satsar 10 miljarder på välfärden vill vi ha det dubbla. För så länge unga upplever stora orättvisor kommer vi i SSU inte vila. För så med insikten om att vi inte kommer vinna val på att vara stolta över det vi åstadkommit. Förslaget står mellan de som är bäst på att formulera svar på framtidens utmaningar. Och framtidens utmaningar handlar om att öka tryggheten och jämlikheten. Att skapa trygghet i skola, på jobbet och på gatan. Vänner,
I 130 dagar framåt ska vi kämpa för en socialdemokratisk valvinst. Vi ska knacka dörr, kampanja på skolor och ringa non-stop. Och ni kan räkna med oss i SSU den här valrörelsen. När partisterna åker hem för att sova efter dörrknackningen kör vi SSU vidare med minibussen för att affischera och hålla nappet öppet i valstugan. Vi tar den där extra trappan på dörrknackningen. Det är vi som kommer göra allt för att vinna de unga väljarna. Räkna med oss så räknar vi med er. Vänner, det beror på oss. Makten över valresultatet ligger inte i Stefan Löfvens händer. Det ligger i våra händer. Alla vi som är här idag gör skillnad. Ensam är inte stark. Tillsammans kan vi göra skillnad. Så se till att gå ut och värva dina kompisar, kollegor, grannar och prata om varför en S-ledd regering är en garant för ett rättvisare och jämlikare Sverige. Varje dörrknack, varje skolbesök, varje debatt, varje samtal gör skillnad. Frågan vi alla ska ställa oss för att få lite extra energi är: vill du vakna upp till ett Sverige där Ulf Kristersson och Jimmy Åkesson styr Sverige? Eller vill du vakna upp till ett Sverige där Löfven styr? Vill du ha ett Sverige som splittrar eller ett Sverige som håller samman? Vill vi ha ett Sverige med välfärd för alla eller ett Sverige med sänkta löner, höjda hyror och skattesänkningar för att få? Jag vet vad jag vill, jag vet vad ni vill, så vad väntar vi på? Nu ser vi till att vinna det här valet tillsammans för ett tryggare och jämlikare Sverige. Tack!